Kemisk bindning del 2, kovalenta bindningar. Jag heter Niklas Dahlén och arbetar som lärare på Hälsogymnasiet i Bollnäs. Den här undervisningsfilmen kommer handla om vanliga kovalenta bindningar och om polära kovalenta bindningar. Jag har gjort fler filmer på samma tema. Alla dessa hittar ni på min YouTube-kanal. Sök på kemilektioner på YouTube så kommer ni direkt dit. Vi börjar med vanlig kovalent bindning. Och det finns två huvudtyper av bindningar. Dels bindningar som finns mellan atomer, alltså så kallade intramolekylära bindningar. Och dels bindningar som finns mellan molekyler, som kallas för intermolekylära bindningar. Kovalent bindning, det är en bindning som finns mellan atomer, alltså en intramolekylär bindning. Ett annat namn på kovalent bindning är elektronparbindning. Och kovalent bindning håller ihop atomer med varandra. Och det är alltså två stycken atomer som delar på valenselektroner så att båda uppnår ädelgasstruktur. Kollar du på mitt exempel här nere så har vi två stycken kloratomer. Båda har sju stycken egna valenselektroner. Den vänstra har sju stycken, de svarta. Och den högra har sju stycken, de röda. Genom att dela på elektroner så kommer den här att få åtta stycken elektroner runt sig och den här kommer att få åtta stycken runt sig. Vi kan kolla på den här större bilden här. Den vänstra har åtta elektroner runt sig och den högra har åtta elektroner runt sig genom att de delar på ett elektronpar här. Och det gör att båda uppnår ädelgasstruktur och den totala energin sjunker för att de här bindningselektronerna här i mitten kommer ju att attraheras av två kärnor och hållas på plats mycket mera. Det som också kännetecknar vanliga kovalenta bindningar, det är att de här bindningselektronerna attraheras lika mycket av båda atomerna. Så att den här atomkärnan kommer dra lika mycket i de här elektronerna som den här atomkärnan gör. Man kan säga att den här atomen är lika stark som den högra atomen. Det innebär också att elektronerna kommer befinna sig mitt emellan atomkärnorna. De kommer inte vara förskjutna åt något håll, utan de kommer befinna sig i regel mitt emellan här. Och det är det som kännetecknar kovalenta bindningar. Anledningen till att kovalent bindning håller ihop atomer med varandra, det är just att positiva laddningar attraherar negativa laddningar och tvärtom. Vi har två stycken atomkärnor som är positivt laddade och vi har negativt laddade bindningselektroner här emellan. Så det skapas ju attraktion här emellan. Den här atomkärnan kommer att attraheras av elektronerna. Den här atomkärnan kommer att attraheras av elektronerna. Och de här elektronerna kommer att attraheras av båda atomkärnorna. Vilket får hela molekylerna att hålla samman. Exempel på kovalenta bindningar. Här har vi två stycken vätatomer som hålls ihop av två stycken gemensamma bindningselektroner. Väte och väte är samma typ av atom och därför drar de lika mycket i de gemensamma elektronerna. Och det är samma sak som kovalent bindning. Fluor och fluor är samma typ av atom. Därför drar de lika mycket i de gemensamma elektronerna, alltså de är lika starka. Då har vi en kovalent bindning. Kol och kol är samma typ av atom. De drar lika mycket och därför har vi en kovalent bindning. Hur vet man att det är en kovalent bindning? Ja, precis som jag sa, två lika atomer. För då vet man att de drar exakt lika mycket i de gemensamma elektronerna. Och det ska även vara två icke-metaller. Som förening till exempel en natriumklorid eller magnesiumklorid eller kalciumklorid eller någonting liknande där en metall ingår. Då är det en jonbindning. Då är det inte en kovalent bindning. Och om det bara är metall i atomen som ingår, där är det ju snarare en metallbindning då. Så två icke-metaller, två lika atomer, då vet man att det är en kovalent bindning. Då kommer vi till polär kovalent bindning. Och på samma sätt som kovalent bindning så är polär kovalent bindning en bindning som är mellan atomer, alltså en intramolekylär bindning. Det som är viktigt att veta och förstå är att en polär kovalent bindning innebär att
atomerna drar olika starkt i de gemensamma elektronerna. Det är fortfarande två atomer som delar på valenselektroner, så att båda uppnår ädelgasstruktur. Men de är olika bra eller olika starka när det gäller att attrahera elektroner. Så i mitt exempel här så har vi en väteatom och en kloratom. Vätet har bara en egen elektron, den röda där. Klor har 7 egna. Genom att dela på elektroner så får båda ädelgasstruktur. Om vi kollar på den högra bilden här så ser jag att väte kommer få 2 stycken elektroner i sitt skal. Och det är samma sak som ädelgasstruktur. Har man bara ett skal, då har man bara plats för 2 elektroner. Och det är samma sak som ädelgasstruktur. Kollar på kloratomen så kommer den få 8 elektroner i sitt yttersta skal. Och det innebär ädelgasstruktur för kloratomen. Det som är viktigt att förstå då, det är att den ena atomen drar mer i de gemensamma elektronerna. I det här fallet så är det kloratomen som är starkare. Så att de här gemensamma elektronerna kommer dras mer mot klors atomkärna. Och förflyttas mer åt det hållet då. På den här bilden ser vi här att de gemensamma elektronerna är mycket närmare klor än väte. Anledningen till att atomer hålls samman, det är precis som vid kovalentbindning, att vi har negativa laddningar här i mitten och vi har positiva kärnor här. Så att de positiva laddningarna kommer att attraheras av de negativa laddningarna och tvärtom, och det gör att de båda atomerna hålls samman och vi får en molekyl. Exempel på polära kovalenta bindningar. Här har vi ett syre och ett väte som hålls samman. Här är de gemensamma elektronerna utritade i form av ett streck. Syre och väte är olika atomer och därför drar de olika mycket i de gemensamma elektronerna. Så att olika atomer, då vet man att den ena är starkare än den andra och då har vi en polär kovalent bindning. Samma sak med väte och fluor. Olika atomer, de drar olika mycket i de gemensamma elektronerna. Då har vi en polär kovalent bindning. Och här har vi 3 atomer. Det här är en koldioxidmolekyl. Olika atomer. Vi kan kolla på den här bindningen mellan det ena kolet och det här syreatomen. Då har vi en dubbelbindning. Så att de delar alltså på 4 elektroner. Men oavsett så är det här en polär kovalent bindning. På grund av att det är olika atomer som delar på elektroner och där den ena drar mer i elektronerna. I det här fallet så är det syre som är starkast och kommer dra mer. Syret är starkare och kommer dra åt sig elektronerna. I det här fallet så är det fluor som är starkare och drar åt sig elektronerna och i det här fallet är det syre. Det är atomernas elektronegativitet som avgör vem som är bäst på att attrahera elektroner. Så elektronegativitet, det begreppet kan liknas vid hur stark man är på att dra åt sig elektroner. Det är 2 faktorer som avgör en atoms elektronegativitet. Den ena är atomens radie. Det är nämligen så att om radien är stor, alltså om man har många elektronskal, då kommer valenselektronerna sitta långt ut och valenselektronerna kommer då inte kunna känna av atomkärnan tillräckligt mycket. Och det gör att atomkärnan har inte någon bra kontroll över elektronerna och kan inte attrahera dem tillräckligt bra. Så att en liten radie innebär en hög elektronegativitet. En liten radie där man är bra på att attrahera elektroner. Den andra faktorn är, om vi kollar på exemplet här, så ser vi att syreatomen och fluoratomen har lika stor radie. Det innebär att när det gäller den faktorn så är de lika bra på att attrahera elektroner. Den andra faktorn är nettoladdningen innanför valensskalet. Valenselektronerna sitter ju i det yttersta skalet. Och de känner av atomkärnan eftersom atomkärnan är positivt laddad. Men elektroner som sitter i vägen kommer kunna skärma av elektron eller atomkärnan så att den inte
upplevs som lika stark. Så ju mer elektroner sitter innanför, desto mer avskärmad blir atomkärnan. Så därför måste man räkna ut nettoladdningen. Och det gör man genom att ta antalet protoner i kärnan minus antalet elektroner som skärmar av. Så om vi kollar på en syreatom så är det 6 stycken valenselektroner som sitter i yttersta skalet. De känner av atomkärnan, men det är 2 stycken valenselektroner som skärmar av atomkärnan. Så att nettoladdningen som valenselektronerna känner av är 6 positiva laddningar. Kollar på fluoratomen så blir nettoladdningen 7+. Och det är på grund av att atomkärnan har en proton mer. Så att 9 minus 2 blir 7. Så valenselektronerna som sitter här i yttersta skalet, de kommer känna av en nettoladdning som är 7+. 7 positiva laddningar. Så att jämför vi syreatomen och fluoratomen så har fluor en högre elektronegativitet än syre. Alltså lite bättre på att dra åt sig valenselektroner. Vi kollar på ett annat exempel. Vilken av de här atomerna har högst elektronegativitet? Vi kollar först på nettoladdningen. Ett annat namn för nettoladdning är effektiv kärnladdning. Lisiumatomen har nettoladdningen 1+, på grund av att det är 3 protoner i kärnan och det är 2 elektroner som avskärmar kärnan från valenselektronerna. Så 3 minus 2 är lika med 1. Kollar på natriumatomen så blir nettoladdning också 1+. Vi har 11 protoner i kärnan, 2 elektroner i första skalet, 8 elektroner i nästa skal. Så att det är alltså 10 elektroner som skärmar av kärnan från den ensamma valenselektronen som befinner sig i det yttersta skalet. Så att 11 minus 10 är lika med 1+. Så att båda de här har samma nettoladdning. Så därför kollar vi på radien av de båda atomerna. Och radien, det är samma sak som antalet skal. Lisiumatomen har 2 stycken skal medan natriumatomen har 3 stycken. Det innebär att natriumatomen har en mycket, mycket större radie. Så att det betyder att valenselektronerna, eller de gemensamma elektronerna, kommer befinna sig mycket längre från atomkärnan. Så att litiums atomkärna är mycket bättre på att attrahera elektroner, valenselektroner, än vad natriums atomkärna är. Så att elektronegativiteten är högre hos litium än hos natrium. Här kan vi se olika elektronegativitetsvärden. Och det som är tydligast är att de högsta värdena är långt upp i det högra hörnet. Jag har uteslutit ädelgaserna här. Fluor har högsta värdet 4,0. Och det beror på att fluor har ett lågt antal skal, 2 stycken skal. Och en hög nettoladdning. 7 positiva laddningar i nettoladdning. På andra plats har vi syre som också har 2 skal och en hög nettoladdning. 6 positiva laddningar. Så här har vi de högsta elektronegativitetsvärdena. Så de här är bäst på att dra åt sig elektroner. De som har lägst elektronegativitet hittar vi långt till vänster, långt ner till vänster. Och anledningen till att de här har lågt värden, det har att göra dels med att de har många skal. Många skal innebär att elektronerna sitter väldigt långt ut och känner därför inte av atomkärnan särskilt bra. Och det har också att göra med att den nettoladdningen är bara 1+. Det är många elektroner innanför valensskalet som skärmar av atomkärnan och det leder till att vi får en låg nettoladdning. Så med hjälp av det periodiska systemet så kan man ganska lätt lista ut vilken atom som drar åt sig de gemensamma elektronerna lättast. Långt uppe till höger, de
De drar åt sig elektronerna bäst och starkast, medan de långt ner till vänster är mycket sämre på det. Lite sammanfattning då. Hur vet man att det är en polär kovalent bindning? Jo, det ska ha två olika atomer. För då vet man att de drar åt sig elektronerna olika mycket. Och det ska vara två icke-metaller. Är det en metall i föreningen, då är det istället en jonbindning det handlar om. Så är det natriumklorid, magnesiumklorid, kalciumfluorid, då är det jonbindning. Och är det bara metaller, då är det metallbindning. Det finns dock ett undantag, och det är kolväteföreningar, där alltså kol och väte ingår. Och det är på grund av att kol och väte är ju olika atomer, så därför kanske man skulle tro att det är polära kovalenta bindningar. Men de är väldigt, väldigt lika när det gäller elektronegativitet. Så därför brukar man bedöma bindningen mellan kol och väte som en vanlig kovalent bindning. Men det är också det enda undantaget då. Se gärna fler filmer av mig på min YouTube-kanal.